Till angrepp i tredje när vi har 500 meter kvar, så den är med Chitano Kanje som leder. Ett Chitano Kanje provar att lämna de övriga när nummer 8 Jesper Trott är på gång med stora kliv ut i tredje spår, men har allt jämt längder att plocka på nummer 1 Chitano Kanje som bakom säga 3 Key West jobbar först i andra, gör 7 Bacchus Miguan i tredje kommer Jesper Trott. 4 hästar ser ut att göra upp om segern. Invändigt 1 Chitano Kanje som har lett i stort sett hela vägen, fick överta ledningen här efter en bit och har en klar ledning när Jesper Trott dyker upp mitt i banan och kommer närmare. 1 Chitano Kanje sträcker dock på sig här invändigt och har ett par längder ner till nummer 8 Jesper Trott. Vi kommer få seger för Hans Krebas med nummer 1 Chitano Kanje. Ja, Bagan, innan det var klart så hade du listat ut den som skulle vinna det här loppet. Så att, det är bara ja. Att du ringer och pratar med alla utom en så hittar vi alla vinnare den här kvällen. Ja, Krebas, ja precis. Han vinner säkert någonting till ikväll, Krebas. Han var en fin häst. Han gick undan på ett bra sätt. Ska du dra namnet på hästen? Chitano Kang. Mm. Det gjorde du bättre än jag, kan jag säga. Vi konstaterar att Hans Krebas inleder kvällen på Kalmar. Vi tar oss tillbaka till Romme. Vi gör det. Resultat lopp 1. Här segrar program nummer 1 Chitano Kanje, Hans Krebas. Hästen är uppfödd och ägd i Frankrike av Philippe Joyeux. Det är Hans Krebas som både tränar och kör. Segertiden är 18,1. Och segerdefilerar nummer 1 Chitano Kanje, Hans Krebas. Klart. Ett. Två. Kör. Staden har gått i kvällens första lopp. Ett Chitano Kanje finns på innerspår. Försvara upp innerspåret ser ut som här inledningsvis. Utifrån kommer nummer 3 Key West. Startgalopp däremot för 4 Loves Runs Out. Så ser det ut där in i den första svängen. Samtidigt som 3 Key West är ute efter täten. Pressar nummer 1 Chitano Kanje. Så får vi ny ledare här ur den första svängen. Nu leder nummer 3 Key West. Ett Chitano Kanje finns där bakom först i andra spår, nummer 5 Isaac Cake. Sen är det nummer 1 Chitano Kanje som är ute igen i andra spår för att prova för att överta ledningen på nytt. Här när vi kommer till 500 meter så är det nummer 1 Chitano Kanje som på nytt övertar ledningen och vi kommer till halvvalspassering på 1.19. Ny ledare 1500 meter ifrån mål, nu leder nummer 1 Chitano Kanje igen. Tittar vi längre ner i andra spår som 2 nummer 7 Bacchus Miguan. Har bakom sig tredje par utvändigt nummer 8 Jesper Trott. Sedan har vi där invändigt läge för 6 SK Vilda. Kommer upp här för att passera kilometertiden för 1000 meter alldeles strax. Hans Krebas tillsammans med sitt nyförvärv nummer 1 Chitano Kanje. Som kommer till varvspasseringen här alldeles strax i kvällens inledande lopp. Och börjar varvet på 19,3.
Inför slutrundan med 7, Bacchus Miguan snett på utsidan i andra spår som tvåa befinner sig 8, Jesper Trott har innanför sig nummer 3, Key West. Tredje paret det bildar 5, Isaac Cake i par med utvändiga nummer 2, Bendix Miguan. Sedan har vi där en liten lucka ner till 9, Castor Miguan, större lucka ner till 6, SK Vilda när vi ska ut på den sista bort. Så det är långsidan, där har vi hela fältet. Tar längdesledning nu för nummer 1, Chitan och Kanye som skruvar upp farten rejält här ute på långsidan. Försöker hänga med där bakom, gör 3, Key West. Avvaktar allt jämt i andra spår som tvåa. 8, Jesper Trott som strax kommer till angrepp i tredje när vi har 500 meter kvar. Så är det nummer 1, Chitano Kanye som leder. 1, Chitano Kanye provar att lämna de övriga när nummer 8, Jesper Trott är på gång med stora kliv ut i tredje spår. Men har allt jämt längder att plocka på nummer 1, Chitano Kanye som bakom säga 3, Key West jobbar först i andra, gör 7, Bacchus Miguan i tredje kommer Jesper Trott. 4 hästar ser ut att göra upp om segern. Invändigt 1, Chitano Kanye som har lett i stort sett hela vägen. Fick överta ledningen här efter en bit och har en klar ledning. När Jesper Trott dyker upp mitt i banan och kommer närmare. 1, Chitano Kanye sträcker dock på sig här invändigt och har ett par längder ner till nummer 8, Jesper Trott. Vi kommer få seger för Hans Krebas med nummer 1, Chitano Kanye.